Alltså vanliga felet är att man ofta bedrivs bara med handen, men du går med hela kroppen. Så använd hela kroppen. Du kan hålla i den kanten. Men håller inte hårdare än så går så... Nej, håller jag. Men jag ska inte ta i så mycket. Och sen har upphandeln blivit starkare om du håller upp där och kommer så högt upp på handen som möjligt. Och sen så finns det olika tekniker. Antingen kan du gå så, du kan gå bakåt, kan du gå in i huk. Det är tre olika tekniker. Det är bra så här. Ja, och så ligger tajt här emellan med omgången. Där blir det starkare. Och så håller det kompakt och så lite åt det hållet. Ett, två, tre. Jag vill inte ta hårt så att...